välkomna till... Vad hette det? Nej, inte When Lightning Strike. Vad fan? What's on your mind heter det. Så heter det. Det här är ju Let Me Know-podden. Det är Let Me Know, men det är What's on your mind-serien. Och idag fick jag vara moderator och Roger har tagit på sig rollen som expert. Det är han som har studerat all fakta, verifierat fakta med andra såna här intellektuella personer. Han kommer inte nämna dem vid namn, men vill man klaga på faktan så kommer han vidarebefordra det till den personen han har konsulterat med. Och så att idag ska vi prata om när blixten slog snett i Kiss-Tyskland. Hängde ni med på den då? Ja. Absolut. Vad bra. Nähä, om jag säger att logon som delade nationen. Du menar när man på EMI satt och klippte och klistrade bort alla Kiss-essen och satte dit andra S? Ja, det kan man prata om. Och så såg det alldeles så här kladdigt och kluddigt och fult ut. I synnerhet på live-skivan. Inte så fult ut. De gjorde ett bra jobb ändå, Bernt. Nej. Och de är fina rariteter idag, så tänk på det. Så att det är det vi ska prata om, det här... Vad var det som hände i Tyskland och varför vi hade de här loggorna? Så att vi börjar med den första grejen så att vi vet varför. Jaha, vad vill Roger säga? Jag vill bara säga att det här blir ett What's on your mind special eftersom Johan är med. Han brukar inte vara med i mina program som annars. Ja, men han ringde ju och bad och tiggde. Jag vill vara med. Så vi sa okej då. Det är klart grabben ska få vara med. Ja, det är problemet. Ja. Det är inget problem alls. Det stod i vår lista, ni måste kvotera in en norrlänning. Okej. Välkommen norrlänningen. Så att Johan är också han är en sån här, vad brukar man kalla i panelen? Man då har ju så här politiska debatter, då har man en expert. Sen har man två influencers. Det är Bernt och Johan Wallin som är influencers som kommer med så här dumma, idiotiska kommentarer, vet ingenting eller något sånt här. Det är inte sidekicks det kallas för. Nej, det är influencers. Det är alltid influencers som inte har någonting kunskap om ämnet överhuvudtaget. Bäst vi tyst idag då, Bernt. Alltså ni som tittar, ni fattar. Trots att Marco säger en massa saker, men ni fattar ju egentligen. Och jag är moderator och jag kommer försöka att inte vara en Skavlan som tappar bort er totalt. Säger ni dumma saker så säg tyst i klassen. Det låter otrevligt. Nej, då är det här. Men vi ska börja med den så att alla förstår bakgrunden här. Och då kommer jag kort säga att det är den tyska lagen som ställer till det i Tyskland. Där finns det en lag, paragraf 86a, som säger att man får inte ha symboler och symboler för konstitutionellt vidriga organisationer. Paragraf 86, vad heter den? 86a. Ja, precis ja. Jaha, men Kiss har ju inga Sturmbannführer. Då kommer vi till nästa problemet. Det är de två sista bokstäverna i Kiss-logotypen som påminner om Schutzstaffel. Det är ju SS vi pratar om, SS-runorna. Ja. Men det är fortfarande skillnad på en SS-runa och på hur Kiss-essen ser ut. Vi pratade i Ondskan om det, att det är inte så stor skillnad. De påminner väldigt mycket om varandra. Nej, det gör de absolut inte. Det gör de visst. Ser inte du det, då är du blind, Bernt. Och då är det dags att du köper nya glasögon. Den här lagen infördes ju 1949 och sen förändrade de lite 1952. Det fanns en lag som kom 1945 redan där man förbjöd de här NSDAP, nazistpartiet och alla dessa symboler, uniformer och flaggor. Hakorsen, ja. De här fina medaljerna man hade och den här partimedlemsgrejen, de var inte populära sen, Bernt. Så du får lägga undan din samling där som du har. Jag har inga sådana. Har du inga sådana? Nej, det är bra. Det är bra.
Men det jag fortfarande inte förstår det är att man alltså gett ut Kiss-skivor under ett antal år. EMI gav ut, Bellafon gav ut och sen då, vad fan heter de? Polygram. De gjorde det inte därför att de insåg att fan, nu vart det jobbigt. Men sen är det som så här att det kom en liten box som heter Destroyer. Även i Tyskland. Ja. Och då fanns det helt plötsligt, då gick det bra. Men om Bernt lugnar ner sig så ska vår expert Roger Nilsson rätta allt det här för dig. Och berätta hur det ligger till så du behöver inte bli upprörd utav det. Men nu vet vi varför det var problem. Det var de här därför att du menar att det blir problem för att jag blir upprörd över att de har fel? Är det du säger? Nej, Essen. Jaha. De där Essen. Inte kåt och inte it. Det lät lite konstigt där. Ja, hela ordet kiss alltså. Det är de här slutet på ordet kiss som ställer till med problem. Då pratar du inte om drycken Kiss alltså? Nej, det gör jag inte. Och så vi säger inte det där som jag sa alldeles nyss igen, för det är väldigt konstigt det där. Så att nu går vi till första kapitlet där. Skivbolagsdjungeln. När var det okej och när tog det stopp? Varsågod Roger. Electrola var ju de som hade den första distributionsrätten i Tyskland. Ja. Och jag är lite osäker där, för jag har nämligen aldrig sett debutskivan med de vanliga S'en på någon gång. Nej, det stämmer. Nej, titta, nu vart ju Bernt alldeles till så här nu. Så att den första var ju Hotter than Hell som hade original-S'en. Jag vet inte om de släppte första plattan eller inte. Det är lite osäkert där. Då kan jag komma in direkt och säga att det finns en koppling till en sak vi hade i en podd för ett tag sedan. När vi pratade om Anders Burman på Metronom som tackade nej till Kiss. Vad man försökte under den här tiden var att marknadsföra den första Kiss-plattan till oberoende bolag. Det vill säga att man hade inte en central distributör utan det var olika distributörer i olika länder. Så småningom då i samband med att den andra plattan kom, Hotter than Hell, då hade vi EMI i Sverige, EMI Electrolola i Tyskland och så vidare. Så att det är rörigt där i början. Och då får man inte till några konstiga S och ingen sitter där och klipper bort Kisses och sätter in, jag fan vet vad man sätter in. Men ska vi titta på hur omslagen såg ut då, så att vi vet vad vi pratar om här nu då? Ja. Så att, för det är kanske inte alla som har sett det där, Bernt. Tänk på det. Fast det där är inte den första. Nej, varför är den inte det då? Därför att den där har vi varit och ändrat på S'en i. Den första som kom ut var det Kiss S. Ja, men alltså, jag menar de som var Electrola. Ja, du menar så. Ja, det var ju de han pratade om. Men jag kan dra bakgrunden varför det är vanligast på den där i varje fall. Ja. Det handlade ju om att Electrola under nazisttiden så var Electrola en viktig kugge i Josef Goebbels propagandamaskin nämligen. Bolaget pressade och distribuerade skivor som låg i linje med statens önskemål, alltså marschmusik och kampsånger. Oj, det var viktig musik de släppte alltså. Så jag tror att de inte vågar ha Kiss-loggan. Men vet alla vem Josef Goebbels var då? Att det var... Han tyckte om information. Han ville att alla skulle veta samma sak. Det kallas för propaganda. Ja, han var ju propagandaministern i Tredje riket, där, talesmannen in i det sista och dog i bunkern till slut också. För att han hade väl ingen framtid där. Låghalt var han också, så han hade ett komplex från början också. Och Electrola var ju också vid den här tiden, alltså under andra världskriget, var ju de förbjudna att rensa i sina kataloger vilken typ av musik de fick ha. Men de släppte mycket marschmusik och sånt där, de här jobbiga glada marscherna som de hade mot Barbossa när de stred där borta mot ryssarna då.
Ja, det var nazistiska hymner och såna här saker. Ja, det var så här kampsånger. Vi är starka, vi är glada idag. Det är ungefär som Djurgårdsfansen har när de ska sjunga sina fotbollsmatcher och Hammarby-gubbarna också. Så, Ja, det är väl... så jag tror att det handlar om att de vågar inte ha Kiss-loggan helt enkelt för att inte bli förknippade med För vi har ju den där skivan sen också. Då. Ja, Bernts favorit. Ja, det är alltså den där. Ja, den tycker du inte om. Zooma in lite bättre på den där. Och så, framförallt ska ni titta på bastrumman. Ja, den är fin. Vad ser ni där för någonting? Zooma lite till, Marco. Nej, men nu är det bra zoomat. Det är inte mycket mer man behöver titta. De har täckt över Kiss-loggan där. Ja, på 2 ställen. Ja. Alltså, nej tack. Men om du inte vet att det har varit en Kiss-logga där så störs man inte av det egentligen. Det gör man inte. Nej, om du inte vet det. Ja, men tycker du inte att det är fult oavsett Ja, vad? men det handlar ju inte om fult, det handlar ju om att ta bort information. Det här är ju som ryssarna gjorde efter andra världskriget, tog bort vissa ryssar som de inte tyckte var lämpliga. Ute på bilder och sånt här. Jo, men då retuscherar de bort, här lägger man ju till. Här har man ju retuscherat bort bara. Men ja. Du borde ju vilja ha den här. Det här är ju faktiskt första utgåvan i Tyskland. Ja. Det är ju något för dig, Bernt, det här. Jaha. Har du den i samlingen? Nej. Vad säger Johan då? Har du några Kissplattor med vanliga SM på? Massor. Men jag är lite osäker på Bellafon. Hur så att säga, hur sent kom de in? Electrola släppte fram till Destroyer och Bellafon tog över från Rock'n'Roll Over. Ja, för jag har ju nämligen Bellafon finns ju, första skivan är ju med originalloggan. Alltså samma som vi köpte i USA. Ja. Då missade de någonting bara där. För Bellafon släppte ju skivor ända upp till Dynasty. Precis. Så alla de första fram till Dynasty finns ju med originalloggan. Ja, men så vi frågan är ju när vi kommer dit. Äntligen någon som har lite koll. Tack, Johan. Ja, men Roger sa ju att han har inte kommit för vi pratar om Electrola. Ni hoppar ju hit och dit. Nej, jag bara frågade vilket som, för det borde ju vara att Bellafon borde ju ha varit före. Nej. Det finns en enkel förklaring där, Johan, som inte du har tänkt på. Nej. Det är att Electrola hade distributionsrätten först. Sen kommer Bellafon och har distributionsrätten. Ja. Alltså släpper de bakkatalogen och då tänker de inte till. Nej. Jo, det är det de gjorde, för då vart de ju snygg. Nej, de tänkte inte till. Det heter det där i den frågan. För sen rättar de ju till det. Ja. Får också lära mig någonting. Alltså, jag tänkte så här att när jag blev inbjuden till den här lilla sammankomsten så tänkte jag det här river vi av på en kvart. Ledigt. Nej, det gör man inte, för det är mycket att prata om här, Bernt. Jag märker det. Ja. Så att nu har vi sett hur de här Electrola såg ut där nu. Fanns det någonting mer att säga om Electrola sen då, annars då? Nej, det var ju det här. Jag tror att de vågade inte ha originalloggan eftersom det skulle förknippas till nazismen helt enkelt. Så då Electrola släppte aldrig ut med original, eller råkar de släppa ut några med original? Jag vet inte hur det är med första skivan, för alla andra, Hot Run Hell, Dressed to Kill, Alive och Destroyer finns med vanliga S. Men kan Bernt ha rätt där att det råkade sippra ut någon med... Så kan det ju vara. Innan man kom på där också att det här var ju inte så bra. Här är Phonograms. Precis. Men det kommer vi till. Jag har en... Den där det är den tredje distributören sen. Ja, det är mycket att hålla reda på här, Johan. Så att måste komplettera skivor. Ja, det får du komplettera här. Nu vet du hur jag har den när vi sitter och har de här. What's on your mind? Gräver ner oss ordentligt. Ja, men det är bra. Okej.
Men sen hade ju du en affisch här också som var i Ja, men samma veva. den är ju från Tyskland, Europaturnén i Tyskland, och där Ja. har man valt också Vänta, original, eller vänta, vanliga ska sen. vi se. Ja, vänta, här ska vi hitta fram till den också här nu. Så att de andra pojkarna får se här nu. För de är ju lite sega här nu. Bakom flötet tänkte du säga. Nej, det är så. Där har ni den. Ja. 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 Den är ju snygg. Det är ju inget fel på det där. Nej. Du ser att det är Electrola som står som skivbolag Ja. där nere. Så det är därför där är en censurerad logga. Ja. Sen är inte kåt riktigt heller, om man säger så. Den Nej, är, det är väl ingenting i loggan som är riktigt där. Jo, Det är, i helt, det är ju vanligt. ja. Nej, i är inte Det är riktigt. Det är sant. helt andra bokstäver. rak streck. Men jag tycker det ser helt okej ut ändå. Det är Den- ingenting man stör sig på. Det ser ut som såna här fotbollstecken. Ja, siffrorna på tröjorna, va? Ja. Mm. Ja, det är ett sånt typsnitt. Den där Tydligt och bra. har vi ingen inspelning ifrån. På ljud. Nej. Varför inte det då? Är det att det inte har kommit ut? Det var nog Eller? ingen som spelade in, eller så har de tappat bort Den bandet. som har spelat in Gründige Halle 76, ta kontakt med Johan Wallin Ja snarast. tack, här. ja tack, Mm. ja tack. Ja, så skickar han den vidare till någon bootlegsnisse här. Nu får ni pressa. Gründig Halle. Ja. Ja, nej, det hade varit något. Mm. Jag, Men den är väl inte så tokig? Eller sitter ni och ojar att det är tokigt det där du? jag tycker det skulle ha stått Gorugahalle. Det tycker jag att det är ett häftigt namn. Sug på den alltså. Gorugahalle. Ja, men det är inte rätt stad ens en gång. Nej, det är så det vet jag. Grundig här. Det är Det Grundig. det vet jag väl, men det låter bättre. Ja, Gorugahalle. ja. 20.00 var konserten där. Ja. Det där hade man ju gått på om man hade sett den där. Alltså. Men där har du ju då skivbolaget här nere. Mm. Att, Precis. att man förstår att det är därför det är det som det ser ut. Ja, och de släppte ju Destroy som sista Ja. platta också, så det makes sense allting. Så att det är Goebbels sista arv som han släppte av sig där. Fast det finns ju en sak, och vi ändå ska ta upp det här med att man kan störa sig på. Det är fel kläder på grabbarna. De där hade de ju inte på sig i Europa. Nej. Nej. Men Destroyer Nej, var Bernt, men man hade släppt Destroyer, Bernt. Vad är Ja. det du inte förstår i det? Den 28 maj. Ja, men om du Eh. släpper nya kalsonger, ett nytt sortiment. Du råkar inte ha dem ännu, men du har släppt ett nytt sortiment. Du marknadsför väl inte de gamla kalsongerna då? Ja, men det var ju det som Kiss gjorde. Nej, de får bli en överraskning i sådana fall när de står där. Shit, vi har de gamla kalsongerna på oss. Time on Saturday night. 9 o'clock, the radio's the only light. I hear myself
Kein Fehler unseres Tonmannes, sondern KISS-Tonterror. Höllenlärm jenseits der Schmerzgrenze aus übersteuerten Verstärkerbatterien. Und 4 diabolische Fratzen, die von sich behaupten, sie gehörten zu jener Fantasiewelt, in die sich die Menschheit flüchte, wenn sie unzufrieden mit Mutter Erde sei. Apokalyptische Reiter. Die größte Teenage-Sensation der 70er Jahre, so Amerikas Presse. Jedoch Schockrock nach der billigsten Masche, visuelle Reize und Schmierenspektakel. Und dennoch gelingt es den KISS in den USA, gleich nach den Rolling Stones zur heißesten Live-Gruppe gekürt zu werden, von einer Langspielplatte allein über 1 Million Exemplare abzusetzen und immer mehr hörgeschädigte Teenager in immer neue lustvolle Qualen zu stürzen. Amerika, du hast es besser. Das Fratzenquartett, so erzählt man, kann sich bereits nach kurzer Zeit zu den Popmillionären rechnen. Welche Musiker sich hinter dem Namen verbergen, bleibt von den Managern streng gehütetes Geheimnis. Selbst zu den Proben erscheinen die Krawallclowns nur maskiert. Niemand soll sie ungeschminkt sehen. Die Horrorheuler werden wissen, warum. Ja, då går vi till nästa bolag då. Bellafon, va? Ja. De släppte ju sina plattor med originalloggan och de släppte även ut backkatalogen sen med originalloggorna. Aj, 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 aj. Och det är det här jag tänker att om de då har släppt ut det här med originalloggorna så borde de ha blivit straffade enligt de här lagarna egentligen. Men det vart de inte. Nej. Nej. Och Det var, varför ingen inte som, då? det var ingen som brydde sig om de lagarna. Nej, för det var ingen som tog den kopplingen överhuvudtaget. Nej. Men då måste det gälla EMI också. Eller satt EMI och tänkte det att nej, men så här kan vi inte ha det. Det här påminner om någonting som vi minns från förr. Och så satt de där med sin jävla sax och skalpell och klister och vax och allt vad de nu hade. Utan att det fanns någon lag med där. Jag är helt jävla övertygad om det. Men Bellafon hade inget. Hade de något, har de släppt skivor med någon konstig Fuffens logga? Bellafon. Finns det skivor med Nej. Fuffens loggar? Nej, Johan? nej, inte vad jag vet. Nej. Nej, så de brydde sig inte. Det är ingen som har klippt eller någonting. De bara körde. Ja, Ja. tack. Bra Bellafon. Ja. Så de körde ju då, första släppet de gjorde var ju Rock'n'Roll Over, sen körde de fram till Dynasty och så släppte de ut de tidigare skivorna med originalloggorna då. Hade Bellafon någon Nazi-koppling överhuvudtaget? Inte vad jag kan hitta. Nej, det är ett nytt företag, Bernt. De har ingen Goebbels-koppling. Nej. Jaha. Så att om du hade haft det, då sitter en skalpell och vax. Ja, och, då blir och det sax. lite så här, och ja, lite ångest så här. Aj, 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 aj. Det vet. Det blir ångest där direkt då. Mm. Så att, finns det någonting mer att säga om Bellafon eller är du nöjd? Nej, det finns inte så Ja. mycket att hitta där, utan de släppte ut sina plattor med originalloggan helt enkelt. Ja. Nu vart Bernt besviken här. Och det betyder ju då också att när vi kommer till nästa bolag så den officiella anledningen kan inte vara den korrekta anledningen. Nej, för nu är det fonogram du vill prata om. Vad händer då? Alltså när fonogram tar över, Ja. de tar ju över... 80. Ja, Ska jag visa någonting här nu då?
Då kommer den här Ja. typen utav skivor. Ja, Med de här... men Unmasked är den första de släpper ju. Ja. Och den har ju originalloggon. Ja, det hade du någon rolig bild på. Ja. Vänta ska vi se, nu ska vi bara gå här och titta. Det är den. Precis. Ja. Och på den så satt ju ett klistermärke också med de nya turnédatumen ju. Ja, för den där är ju... Jaha, nu råkar jag... Vi ska inte rotera här så. Den där har ju vanliga. Den är ju Ja. fin. Till och med i serien där är den fin. Och sen pratade du om det här klistermärket. Var har vi klistermärket? Och här, Där. titta nu Bernt. Sånt där fint klistermärke satt det där. Titta, bravo! Nu blir jag glad. Ja. Men klistermärket tror inte jag att du behöver haka upp det så mycket på som du tror att de har censurerat den. Nej, jag tror inte de har censurerat Nej. men med tanke på de inställda konserterna i maj i Tyskland, originalbiljetterna och originalaffischerna hade ju originalloggon. Mm. Alltså på de konserter som varit inställda. Där har du biljetten. Är det den du tänker på? Ja, Just det, ja. så de har ju originalloggon. Ja. Så det händer ju någonting i maj där. För de släpper ju Unmasked 20 maj i Tyskland. Jag ska se här vad jag skrev. Men då måste du ju fråga, vad har Fonogram för historia? Ja, alltså... Fonogram är väl ett gammalt skivbolag? Absolut. Det är som så här att det var ju flera bolag som slogs ihop. Polydor och Fonogram blev Polygram. Och det hände i början på 1980. Och då så gick i Sverige rätten från EMI till Polygram i Solna. Nu kan jag säga att vi hade fel där. Det är inte så gammalt bolag. Fonogram grundades 62. Ja, men Som Polydor? Nej, som ett samriskföretag mellan Philips Record och Deutsche Grammophon. Det var ett bolag till inblandat, Siemens. Siemens också. Det är tyst det då. Ja. Men ta nu och var duktiga pojkar och titta på Polydor. När grundades det? Ja, men det är inte det vi pratar om här. Nej. Jo, för att Polydor och Fonogram slogs ihop i första 1980. Ja, vad hette det då? Då hette det efter ihopslagningen av Fonogram och Polydor, då blev det Polygram. Ja, men nu var det rötterna vi skulle ha här nu. Ja. Men det är ju Fonogram som släpper ut skivorna. Ja, men titta nu det står så här, Fonogram ägde också Deutsche Grammophon. Tidigare dotterbolag Polydor. Precis. Ja, och Polydor slogs ihop. Nu svarar du på den där frågan. Fonogram ägde också Deutsche Grammophons tidigare dotterbolag Polydor. Och har vi ett problem nu då? Nej, år 1972 sammanslogs Fonogram och Polydor och fick namnet Polygram. Det var redan 72, Bernt. Ja, inte i Sverige i alla fall. Nej, men vi pratar ju inte om Sverige för gudskelov. Vi pratar om det stora tredje riket som aldrig fanns. Ja. Men för att återgå till Fonogram. Nu ska vi bara säga, och idag är det en del av Universal Music. Ja. UMG. Ja. Är du nöjd nu? Ja, nu är jag nöjd. Nu är det rätt. Ja. Men den officiella anledningen som Fonogram sa att de valde att byta logga var ju då att de tyckte band där blivit mainstream. Vilket de redan var vid den här tiden. De var lite oroliga att de skulle hamna under luppen då för den här paragraf 86a. Oj. Som vi tog upp i början. Ja, just det. Som förbjuder användning av symboler och författningsvidriga organisationer. Så de fruktade att Kiss-skivorna skulle konfiskeras i butikerna eller att bandet skulle få problem med polisen under turnén 80. Det är den officiella anledningen.
Då var det väl bra att de gjorde en logga som bestod av 2 delar. Den vänstra hade man på alla konserter och den högra halvan hade man överallt utom i Tyskland och Österrike. Ja. Mm. Sen är det ju också en liten rolig grej med den där loggan, för på Sonic Boom så har de ju modifierat tyska loggan. Ja, Det är knappt... de har gjort en ful variant. Ja, Det är en riktig Bernt-variant det där. Fy fan. Ja, den där är det är riktig Bernt det där. Det där tycker jag inte om. Den ska du ha i din samling. Absolut inte. Och de har samma logga på turnéprogrammet på Sonic Boom-turnén också i Tyskland. Då är den där loggan också. Stackars tyskarna där. Ja. Ja. Men då är det fonogram. Men det finns ju fortfarande det som du sa i första där, att det var Philips som var ägare och Philips tyckte inte om. Och här var ju Philips inblandade på ett sätt också. I fonogram. Ja. Ja. För, Så det var säkert någon gubbe som knackade på där och sa så här, vi körde inte de där elaka nazisterna sist heller när de hade den där loggan, så att kan ni rätta till det där? Men jag är ändå tacksam över en sak. Ni har nämligen löst ett bekymmer som jag har haft. Jag har gillat väldigt många artister från Nederländerna och många av dem låg på Philips och även Sonora som var deras lågprismärke. Och många svenska artister låg på Philips också. Och jag tänkte, vad fan hände med dem? Nu vet jag. Ja. Så här 50 år senare fick jag rätt på hur det hängde ihop. Så att, tack Marco. Ja. De köpte lite bolag där som man brukar göra. Ja. Men det är det här att det kan ju ha varit, som du säger, lagar som har påverkat det. Men det kan vara samtidigt deras egen moraliska sätt att se på den och skuld som företagen tyckte att man hade. Och vill inte förknippas för det. För det är ju många företag i Tyskland efter andra världskrig som inte vill förknippas. Du har Opel, du har Mercedes och sådana. Opel vill absolut inte förknippas. Så att när det kommer till exempel modeller så vill de inte ha loggor. Och idag är det totalt förbjudet till exempel att göra den lastbilen med en logga. Opel Blitz som det stod. För den användes ju för transporter utav det ena och det andra. Om man säger men om man tittar, vi kan ta det här nu på en gång. Både Philips och Siemens har ju nazistkopplingar bägge två, de bolagen. Det är 2 gamla bolag. Ja, för Philips är ju egentligen ett holländskt bolag. Och när nazisterna ockuperade Holland så tvingar ju då, nazisterna Philips då och tillverka radioapparater och grejer för tyska fordon och telegrafutrustning och såna här saker. Och de användes ju av fångar i koncentrationslägren att göra det här. Ja, då tror inte jag att det var så tvingat heller. Det var det att många av de här företagen som de anpassade sig till situationen. De var ockuperade utav tysk ockupation. Precis. Och många företag anpassade sig då, och det är ju det här att du vill ju överleva och då försöker du göra det bästa och då tjänar man pengar på det, och det var väldigt vanligt för de företagen att utnyttja fångar från koncentrationsläger. Och det finns ju den här filmen då, Schindler's List. Precis. Som man kan se, som handlar om var det en polsk affärsman? Eller var han var tysk men han verkade i Polen, eller hade han polska rötter? Precis. Schindler där. Och han hade ju det att han ville göra, sen fick han ett samvete på vägen. Samvetet hade han inte från början, men han fick ju se så mycket av baksidan så att samvetet kom ju krypande, och det är ju inte så konstigt, för att umgås du med djävulen, det är inte roligt att se alltihopa då. Nej, men det här, alltså den anledningen som de påstod är ju inte den korrekta egentligen, eftersom det handlade inte om att de skulle bli stämda för att deras logga såg ut som SS-loggan, utan det här handlar om deras historia som de inte ville
framhäva på något sätt. Men de kan ju ha varit rädda också att det kan bli problem. Det kan ju vara att det är en privatperson som anmäler konsertaffären och säger att det är stötande. Då blir det ju ett problem. Så kan det ju också vara. Ja, så att det är en försiktighetsåtgärd. För att du är ju och snuddar det där. Sen kan du ju ha advokater som säger det ena och det andra. Och den lösningen vi ser här nu på bilden här, den är ju inte så tokig egentligen. Nej, men han, Philips ägare, han heter ju Fritz Philips. Han hade ju alltså 3000 fångar från koncentrationsläger som jobbar åt honom. Och han var ju lite av Raoul Wallenberg också, för han lyckas ju rädda 382 judar från gaskamrarna på det där sättet också. Men då är det ju frågan som jag skulle ställa, vilka räddade han? Han behövde eller det som samvetet sa? Det framgår ju inte. Nej, det är ju det som är problemet alltid. För att det man måste sätta in i den situationen, att det är ju en konstig situation du hamnar i. Med att du vill göra en vinst samtidigt som du känner skam och skuldbeläggning och allt det här. Så då blir det ju tufft och svårt. Så att man kan ju säga att Schindler, om man pratar om den filmen, visst han räddade massvis med liv och så, men han utnyttjar ju dem också för egen vinning. Men tror du att, varför var det ingen som hade polisanmält dem redan innan när det var originalloggon då? Jag tror inte det. De var ju inte på turné där heller. Det var det skivor. Du måste ju köpa skiva. När det är turné, då blir det ju affischer ute på gatan. Tidningsannonser kanske som är mer stötande och sånt här. Och men jag tänker de var ju med mycket i tidningar och såna här saker. Ja, men då är det ju bilder på då. Och loggor. Ja, men då ska du ju läsa Bravo magasin. Och vilka läste Bravo magasin? Inte var det väl de från andra världskriget heller som läste Bravo magasin, Bernt. Den var ju för ungdomar. Vad tror du, Johan? Ja, jag har ju kollat lite grann och forskat i det där förut, och det finns ju väldigt många historier. Alltså det finns ju även att det är skivbolaget som tyckte att 1980 att man skulle göra någonting åt det där, och så finns det de som säger att det vart en lag i Tyskland. Men den hade ju redan funnits i 35 år. Ja, lagen har funnits. Ja. Att det är ingen ny lag som har kommit. Men att det här som jag förstod hade ju beslutats på sommaren 1980 att skulle Kiss komma till Tyskland och Österrike så skulle det vara censurerad logga. Och även skivorna skulle vara det.
sen kan jag kan ju förstå tyskarna också. Att visst finns det kopplingar till nazismen, även om inte Kiss, det var inte deras, så att säga, det var inte det de tänkte på, får vi hoppas i alla fall. Men det tror jag inte heller, men man ville väl minimera att det skulle liksom bli någonting, så att ja, med tanke på Tysklands historia. Man kan väl säga så här, om vi gör en jämförelse här, att det här är väl ungefär samma. Man förbereder för att slippa den här situationen som hände med W.A.S.P. i Sverige 84. Med artiklar, blod och halshuggningar och köttkastande och allt det här. Det väckte ju anstöt hos de religiösa samfunden i Sverige. Och predikanterna då, Sivert Öholm och alla de här moralpredikanterna som fanns på den tiden. Och tyckte att det var ruggigt, och de körde ju, vi har ju pratat om det där i ondska, men tittar man på det så är det ju en ren och kär kampanj mot det där. Och det ville man inte ha utav Fonogram, och Fonogram hade ju redan då, som det första bolaget som du pratade om, vad hette de igen? Electrola, de hade ju den här kopplingen, och de ville absolut inte hamna, att de kunde ju ha haft en predikant som Sivert Öholm där också. Då hade det ju blivit det här att man börjar rota och skåpmaten, har ni ingen moral, hur ser ledningen, och ledningen vill inte hamna i den här situationen som Anders Tegnér hamnade i, och stå till svars för någonting som han inte är del. Han har ju bara visat ett band, det är ingenting annat. Nej. Men allt går ju att vrida till det yttersta om man vill. Ja. Men jag tänkte apropå det, alltså när jag växte upp så var det ju liksom att stod det en tysk vinyl, så att säga, så var det ju inte den man köpte. Men det var liksom, det var liksom ingenting egentligen som man funderade på. Varför ser de annorlunda ut? Varför använder de inte original? Alltså 1980, då var jag 5 år gammal, så att jag sprang väl inte och köpte så mycket skivor då, men när man började samla lite längre upp på 80-talet så var det ju liksom ingenting man reflekterade över egentligen. Varför ser de tyska utgåvorna så konstiga ut? Utan att det var mer att nej, men den där vill inte jag ha. Men kan inte det bero på att vi har blivit informerade? Ja, men jag tänkte på er som är lite äldre. Reflekterade ni över det? Alltså om ni gick och köpte en platta 82 eller 83 och så fanns det bara den tyska utgåvan på Åhléns? Nej, jag köpte aldrig de här tyska utgåvorna. Nej. För det enda gång jag köpte dem, det var när det var på det här... de som gjorde reklam på Okej-tidningen, skivor och någonting. På baksidan. Ja. Och då beställde jag Best of Solo-albumet. Ja, precis. Det är den enda jag köpte som hade tyska loggan. För den fanns inte med originalloggan i Sverige. Och då när jag köpte så tyckte jag att nu vill Bert lägga sig. Ja, nu ska vi ha lite ordning i klassen här. Alltså, vad är det du säger? Bellafons version av Best of the Soul Albums har de riktiga Kiss-essen. Sen så har det kommit nyutgåvor efter det. Men det som jag vill slänga in i det här som gör saker och ting väldigt rörigt, och det är om du var Kiss-fan och bodde i Danmark. Där så hade de ju problem att få norska och svenska pressningar. Så de köpte av praktiska skäl sina skivor ifrån Tyskland. Så att om du var i Danmark och skulle köpa Kiss-skivor så var det mer vanligt att du hittade de tyska utgåvorna än resten av världens utgåvor. Och eftersom jag är det kliar så jävla mycket någonstans över de här tyska grejerna, så att det gick ju inte att köpa Kiss-skivor i Danmark under de här åren. Nej, men de var ju inte poppis i Sverige överhuvudtaget. De ansågs ju som fula. Det var fulskivor. Och de var ju inte mycket värda på skivbörserna heller. Nej. De gick ju väldigt billigt. Det var väl nästan, om en vanlig LP begagnad kunde kosta 55 spänn eller något sånt där, så var det väl 30, minst en 20-lapp bort på de där. Men man kunde ju slå till om det var en fin skiva, för du fick ju en fin pressning då och det var ingen fel på ljudet. Så att det kunde man ju ta i sådana.
Men om man tittar som Philips där då, om man tittar på Ja. Siemens, där är det ju någon annan historia än vad Philips har. För Siemens började ju samarbeta, de var ju en av de största leverantörerna till tyska krigsmakten. De började redan 1933. Ja. Och då är det väl inte tvång, tror jag. Ja, nej, men får du en stor order utav försvaret, då tackar du väl inte nej? Nej, och de använde ju också koncentrationslägerna Auschwitz bland annat och tillverkade deras produkter där. Ja, men någon måste ju tillverka. Kan det möjligtvis vara så? Om alla är ute i strid så måste ju någon tillverka. Ja. Det säger ju sig själv, så att i krig händer allt möjligt konstigt. Det ska Men man inte vara förvånad över. Nu låter jag väldigt dum när jag säger så, men det måste man ha i bakhuvudet, att i krig då försvinner de flesta vanliga regler i samhället när ett land går i ett krigskaos som Tyskland gjorde. Och du får ju räkna med efter när Operation Barbarossa satte igång, det krävde jättemycket människor som skulle ta Ryssland och åka hit. Och sen när det blir bakslag och du har de allierade som börjar bomba och alltihopa. Det blir att vissa jobb måste utföras i sådana fabriker som är risk att det blir bombade. Då är det ju bättre att ha folk från läger som kommer dit och jobbar, och då kan vi offra dem, för det är ju ingen fara med det. Och då är det inget värde i de människorna, menar du? Ja, eller då vadå? det är ett värde så länge de lever, men dör de så blir det så här, oj då, det har varit lite fel här, men så kan hända. Det är tyvärr så krig är. Det låter brutalt, men det är så, och Tredje riket följde ju inga lagar och så här avtal om det eller det, för att det kunde fullt utnyttjas, för att man måste då komma ihåg att det här var människor som inte räknades som människor. Så att tittar man på de här historierna, tittar på Schindler's list, det är det man ser där folk skjuter, och de bara skjuter för skojs skull om de tyckte att en skruv var fel eller han sa något. Det var så det gick till, och många människor som sökte sig de här jobben, de var väldigt speciella, för att vara på ett sådant ställe med så mycket död och elände runt sig, omkring sig på läger, det måste ta på. Det visar de ju i, vad heter den serien, Förintelsen också. Ja. Men det tar ju på psyket. Du är ju inte frisk, för du blir ju bara nollställd. Ja, men jag får bara säga då att samma hände ju det inte för så länge sedan när vi hade IS som härjade där, att folk blir ju nollställda för avrättningar och alltihopa och tycker att ja, det är så det går till, utan att frågasätta det ens en gång. Och då är det farligt när det blir så. Ja, skruvat vill jag säga. Ja, det är skruvat. Människor är kapabla till mycket dumt, tyvärr. Varsågod, Bernt. Ja, tack. Det som ni också kan fundera lite grann över, det finns ju några ganska välkända tyska märken, frånsett Siemens. Det finns Braun, det finns Bosch och det finns några till som jag inte har i huvudet. Om ni tittar på de här idag så säljer man de här märkena på olika marknader. För att man har liksom kommit på att vissa utav de här varumärkena kanske har en obehaglig laddning i vissa länder. Ja, inte så mycket längre, Bernt. Nej, men den grejen är borta. De flesta har ingen aning om längre vad det kopplar ihop. Men tror du inte Phonogram ville gräva ner sin historia för att det inte blir förknippade? Jo, men det ville de säkert göra, så det är inget konstigt. Det vill ju svenska företag göra i Sverige också. Men då lämnar du har ju Ikea. Ja. Vill han prata om sin koppling? Nej, men det är ju samma sak. Och gick därifrån. Men det är samma sak här. De ger ut en officiell version, fast den riktiga versionen är ju något helt annat egentligen. Det berömda de kan inte gå ut och säga då att de är mainstream nu och vi stöttar nazister under andra världskriget. Nej, men så är du har samma sak med kungahuset. Ja. Det pratar man inte om heller. De hade det ju inte roligt. De stöttade ju så länge det var medgång till Stalingrad. Sen tyckte man det här kanske inte gick så bra, så nu vänder vi kappan.
Ja, inte alla i svenska kungahuset. Det var liksom... Nej, inte alla, men han som var bossen i kungahuset var en stor hejare utav det. Mm. Så som jag förstår så Phonogram släppte ut Unmasked med originallogga, så släppte de även singeln Shandy. Ja, den kan vi visa här, för du hade ju bild på det. Men den Och är ju så- snygg. Men lite tråkig, det är ingen bild på bandet. Nej. Och sen har du ju samma singel längre ner med... Ja, det är den där. Mm. Så när de släppte ut den här 20 maj, i början av juni så återkallar de ju alla skivor. Ja. För då hade de ju pressat upp nya med tyska loggan. Ja. Skicka ut dem då. Ja. Men är den så ful då? Stör man sig så mycket på det egentligen? Jag tänker inte på det. Vänta, är inte det här den som är dessutom upp- och nervänd? Eller ser jag illa? Nej, den är inte upp- och nervänd. För det finns Alltså, vissa platser. ser du dåligt också, Bernt? Nej. Jag hör dåligt och ser dåligt. Ja, men du är lite dålig du också. Nej. Nej, men det jag skulle säga var att ibland så har det hänt att de faktiskt har vänt på de här S-en. För att de är ju lite längre åt ena hållet. Ja, Och du menar vänder- att det blir som Z istället? Ja, men Z har de aldrig använt. Nej. Nej, men ifall du vänder de här upp och ner, då blir de inte Z, men S ser konstiga ut. Alltså, nu har vi vant oss vid det här sedan 1980. Det är lite grann som, det finns en utgåva av Destroyer, skivan alltså Destroyer, där man har vänt upp och ner på Kiss-S-en. Så att, Vänta, ska vi se det. Nu pratar du. Jag vet inte om du har rätt här nu, Bernt. Vi ska se här nu. Nu tittar vi här. Jag tycker... Nu Den pratar ser du... likadan ut. Ja. Den ser precis likadan ut, så det är en synvilla du pratar om. Bernt. så kan det vara. Ja, det är en synvilla du pratar om. Så det här Inte minne jag har, det är Phonograms Ja. pressen. Ja. Ja, den är helt okej den där. Ja. Som Johan Wallin har också, tycker jag. Men den där singeln med originalloggan är Ja. inte jättelätt att hitta alltså. Den där, Nej. den första som vi har Precis. Den har jag. Har Johan den? Ja, Har du den där? Ja. Ja, det var du snabb att säga. Den har ja fast jag samlar inte på singlar. Så Nej. att, men Men vi har ju affischerna här sen också. Ja, men sen när nya turnén kommer så då har de ju bytt ut Ja. loggorna här också. Ja. Både på affischerna och biljetterna. Men inte på Iron Maiden. Nej, Nej, men det är den gamla loggan när orden låg på varandra. ja. Ja. Så att... Men det där funkar ju. Det är lite reggae-feeling över det hela. Så att vi ska se om vi hade... Här hade vi här också... är biljetten. Ja. Hamburg. Och det som Bernt pratar om, det är en synvilla han har sett här. Ja. Och här hade vi en dåligt lågupplöst konsertbild hur det kunde se ut. Den blir väldigt avlång. Ja, den ser inte alls ut som Nej. tyska loggan. Det är väldigt långt emellan toppen och botten. Den ser lite anpassad ut. Om ni tittar här. Ja. Den konstruktionen här är ju inte likadan som här uppe. Så här har det hänt någonting. Ja. Man kom på så här, shit, vi måste förlänga den, anpassa den till kåt och it. Vad Så händer, får vi göra. vad händer om du vänder upp och ner på den där loggan då? Då Ja, då kommer blir det den, se den jättekonstigt. ser konstig ut. Där. Så den ska vi inte vända upp och ner på. Men- Den kommer- Du Man- ser här ser du också loggan bakom på livebilden. Ja. Där också. För när man tittar på 80, 83 och 84, då har de ju tyska loggan på scen. 88 har de ju ingen logga alls. Men, Men då var de ju tråkiga. men 76 hade de ju det. Ja. Men då var det ju original-esserna på skivorna. Vad har du sett på bilderna från den konserten? Har de någon originalloggan på scen? De har originalloggan. Ja, men det är ju häftigt. De har inte det på alla konserter för Nej. det får inte plats, men på vissa har de, det är originalloggan. För sen framåt i tiden, 88 har de ju inga logga alls. Sen kommer de inte för 96, då har de ju originalloggan på scen igen.
handlar ju mer om att där kunde man ju väl ha det. Men hur såg det ut på affischerna då för den konserten? Var det... Det var, jag har för mig att det var Tysklandsloggorna på affischerna. Ja. Men man brydde sig inte, när du har kommit in där så är du en fanatiker utan den riktiga loggan. Precis. Så efter reunion så har de ju alltid haft originalloggon på scen så att säga. Det var de här 3 turnéerna, Unmasked, Lick It Up och Animalized, de körde med den här. Oh yeah! Oh yeah! Alles klar? Well, all right. All right. You know this one. Can you sing it? Yeah. Well, it goes like this. Hey, hey, yeah. Hey, hey, yeah. Stand up, you have to be afraid. Get down, looks like a hurricane. Street boy, no one ever could be tamed. Better believe it. Ooh, you tell, Tim Proof and innocent. Live life, heavy metal like steel. Rock on, I wanna be the president. 'Cause I love it loud. I wanna hear it loud. Right between the eyes. Loud, I wanna hear it loud. Don't want no compromise. Men om vi då har pratat färdigt om det där, om vi går till bandets inställning. Vad hade Paul och dem för inställning där? Vet du det? Ja, Vad tyckte de om det här? Var de arga och tyckte att det här var dåligt? alltså Gene och Paul har ju haft en pragmatisk inställning, alltså man måste göra det helt enkelt. Ja. Men de var ju ganska irriterade på det i varje fall. De var ju irriterade liksom att de inte fick använda sin logga liksom. Det är reklam liksom. Det är, Ja, det är det ju. ja. Men samtidigt har ju den tyska loggan blivit någonting som tillhör dem också. Ja. Ja, absolut. Alltså, Men vem äger den? Är det Svenska Pophouse som äger den tyska loggan, eller har de bara originalloggan? Det är Ja, en fråga jag som man vet kan faktiskt ställa inte. sig. Eller är det bara tyskarna som äger den tyska loggan? Alltså, det är svårt att svara på. Eller är det så pass länge sedan att nu behöver man inte tänka på den tyska loggan längre? Nej, men när man tittar efteråt så har ju liksom när Universal har tagit över så har ju de behållit den tyska loggan. Ja, fast man har ju lagt på sånt här papper som Bernt sa i början här på Destroyer-boxen. Ja. Hur var det med Dress to Kill-boxen och Alive-boxen? Där var det väl bara fritt fram. Jajamän. Och då är det Pophouse helt plötsligt. Ja. Och då var det inte Universal som Prox kunde säga någonting. Destroyer-boxen är väl bara Universal själva. Ja. Ja, innan. Ja. Fast Så nu är det Pophouse som står CDn för... hade du ju på, de släppte ju en CD, 40-årsjubileum CDn, den har tyska loggan, den köpte jag på Ginza, jag vet inte varför jag fick Ja, det är den där svarta, va? Svarta skivan. Ja, nej, alltså den ser likadan ut som original, alltså det är originalomslaget, men det var ju en sån här 40-års remaster. Och den har tyska loggan. Men vem släppte Vi den? pratar om boxen. Nej, inte boxen. Boxen har jag aldrig sett med tyska. Nej. Fan, det fastnar. Men då har vi ju fått svar. Då äger inte Pophouse. Men de där kom ju innan Pophouse. Ja. Överhuvudtaget. Det är ju Universal tillsammans. Och Universal äger ju fonogram och allt det här. Men då äger inte Pophouse den tyska loggan. Eller så de behöver inte ha den moralen, för vi var ju svenskar. Vi hjälpte ju och räddade folk. Ja, jo, så kan det också vara.
Hope House behöver ju inte ha den moraliska frågan i det hela överhuvudtaget. Så att men du menar att Gene och Paul, de var lite sura? Ja, över det hela. men de förstod ju att nyttan gjorde ju något bra av det. Ja. För Och Ace har väl även uttalat om det där också, eftersom det var han som designade originalloggan. Han sa ju att det var blixtrar. Ja, men han sa det att för honom spelar det ingen roll så länge de köpte skivorna. Men det som talar emot de här två pojkarna egentligen, det var väl den här leken de hade 76. Ja. När de gick med uniformerna på hotellet. Ja. Det var väl inte så jävla lyckat egentligen. Nej, men var det inte Ace morfar som var med nazisterna? Det vet jag inte. Det kan jag för inte han svara samlar på. ju på såna här memorabilia från andra världskriget. Ja, men det är många som samlar på det. Så vi kan inte dra alla dem över en kant här nu och säga att de är elaka och dumma. Nej, men jag tror ju Ace har blivit inspirerad av de där SS. Eller så är det bara så Lemmy. De hade andra världskrigets snyggaste grejer. Ja, så kan det också vara. Så att Lemmy hade ju ingenting, men han var en jättestor samlare. Om ni har sett dokumentären när han sitter och spelar tv-spel hemma, för han var ju tv-spelsfanatiker också, vi filmar dem ju väggen hos honom. Han har den mäktigaste bajonettsamling jag har sett någonsin bakom honom med tyska bajonetter. Ja. Det är så mycket, och de har ju men han sa ju alltid att jag har ingenting med nazismen och ingen anhängare utav det överhuvudtaget, men jag tyckte det var fräcka grejer de hade. Det är många som fascineras av det i varje fall. Ja, fascination. Men det är ju som jag brukar säga i butiken många gånger, att det här att ondska, det säljer. För att du har ju Star Wars, och det är ju ingen som tycker att rebellerna var roliga. Det är ju alltid stormtrupperna och Darth Vader man pratar om. Numera. Och samma är att, om vi säger så här, moralen i det här, att jag har fått uppsving helt plötsligt efterfrågan på israeliska pansarvagnar. Och jag vet inte varför. Har det med det som händer där nere att göra? Varför då helt plötsligt det blir ett uppsving på det? Det är så här konstiga grejer, och tyska grejer har alltid sålt. Det är väldigt populärt hos modellbyggare, och de har ingenting att de sympatiserar med det, men det finns så mycket häftigt de tycker att bygga där. Ja. Man är fascinerad utav det på något sätt. Det är någonting som drar. Men om vi drar oss själva då, är det fult eller säljer det, Bernt? Vad tycker du? Den tyska loggan, är det fult det där de har gjort i Tyskland? Alltså det som har hänt under åren, det är så här. På 70- och 80-talet, då var det fult. Det var precis som både Johan och Roger har sagt, att det var de där som fick ligga kvar. Var det någon skivaffär som hade fått de tyska, de fick ju ligga där länge, tills det kom någon stackars mamma eller mormor och köpte den där och sa, är den billigare? Den ska jag ge till min son. Sen händer det någonting. Det första som händer, det är att CD-skivorna kommer. Och sen så kommer de här remasterade CD-skivorna som är lågprispressade dessutom. Var det 97 de kom? Ja. Osäker. Ja. Ja, någon gång där. 97 kom efter, var det 97 efter återföreningen direkt? Ja. Och det som händer då är att då blir de här blandade. Alltså när du går och köper de här CD-skivorna, så kan det vara, du kan komma hem med 4 soloalbum, 2 med tyska S och 2 med de riktiga. Då får man ju titta noga, Bernt. Ja, men har man glasögon så har man. Så att det, men jag har glasögon, jag ser skillnaden. Ja, det undrar jag. Men i alla fall, det som händer sen är att de här tyska S-en blir mer och mer accepterade. Lika mycket som Nice Price-pressningar försvann. Jo. Men det är väl det att det är svårt att få ta på, kanske som en sån här Mexikopress som är lågpris. Den är sönderspelad, och då är det spännande att få tag på en sån.
Ja. Så här vingelskiva som man kunde skaka och så skakade den en halvtimme efteråt. Så här, oj, oj, oj. Flexdisk. Så låg de i en rispåse också. Ja, fy fan. Men vad tycker Johan och Roger om tyska loggan då? Er personliga åsikter? Paul själv säger att han tyckte den var ful och klumpig liksom. Ja. Men vad tycker du då? Jag har ju aldrig varit någon fan av det där, men det är ju lite inne på Berns linje. Med åren så har man väl på något sätt accepterat den. Men skulle jag köpa en skiva idag så skulle jag inte köpa med den loggan i varje fall. Det ska vara originalloggan i sådana fall. Men skulle du köpa de här tidiga pressningarna med de här konstiga vanliga S-en då som var? Jag har Hot Run Hell med den. Ja, du har Hot Run Hell? Ja. Varför köpte du den då om du inte tyckte om loggan? Det var spännande att ha. Ja, det var en kul grej. Och Johan, han har alla i sin samling, förstår jag. Nej, det har jag inte. Men jag är väl lite inne som alla andra har sagt här att när man började samla på 80-talet så var de ju inga favoriter. Nej. Men med åren så har det ju varit ganska kul att samla dem också. Så att nej, jag accepterar den tyska loggan. Det är helt okej faktiskt. Och Den är helt okej. jag förstår ju varför man gjorde det så, men det förstod man ju inte när man var 6-7 år. Så tyckte man ju bara att det var märkligt. Även om alltså, bilder ifrån Unmasked-turnén i Tyskland ser ju jättemärkligt ut. För loggan är ju inte vacker på scenen, det kan man ju inte komma och påstå. Men nej, men som sagt, man har väl accepterat det med åren att det var så, och det är så. Ja, det är inte så mycket att göra åt. Men det är som jag sa för ett tag sedan, att jag kom i kontakt tack vare den här skivor och band som du sa att det hette. Det var ju de annonserna. Och de var ju alltid på rea, de skivorna, kommer jag ihåg också. Så att det var väldigt billigt att få sådana skivor. Vänta, då är det Svenska skivklubben du tänker på kanske? Ja, Svenska skivklubben. Var det så de här? Man kunde få hem en katalog också. De hade mycket obskyra skivor, men de här Kiss-skivorna med de här konstiga loggorna var alltid på rea. Och sen hade de så här, få de 5 första skivorna gratis, sen var det... Ja, då var det alltid de där. Precis. Det var aldrig någon annan Kiss-skiva, det var alltid de där med konstiga fula loggorna man kunde få då. Men då är vi inne på en annan firma, Scandinavian Music Club i Malmö. Vad fan är det inte samma firma då? För de kör ju likadana annonser hela tiden. Jag vet ju, man fick 5 skivor. Sen var man tvungen att köpa en fullprisskiva, för annars får man betala de här 5 första också. Ja. Man var tvungen att vara med lite i klubben. Ja, sen var det så att i och med att det här blev så pass populärt så gav sig, vad fan heter de i... Musik för alla hette de. Och det var ett dotterbolag. Det är ett dotterbolag till Ellos. Aha, okej. Men det gick bra att sälja dem också. Men alla de där, men det roliga var att de hade ju liknande annonser allihopa. Ja. Var det någon som köpte över företaget? Det där får du bara luska och göra en podd om, Bernt. Vad var det för företag? Jag satt ju och klippte ur de här små skivorna på Okej, alltså. Varför då? Jag vet inte, jag har massa... Vad skulle du göra med dem då? Så här med småbilder någonstans liggande. Fan vad kul att du säger det, därför att i träslöjden så gjorde jag typ av spånskivor, så gjorde jag omslag och så limmade vi, klippte ut på baksidan av Okej, så limmade vi på de där träbitarna. Varför då? Spelade du memory med dem? Nej, det var bara liksom... Var det någon killgrej man kom på? Träslöjdsläraren tyckte att det var väldigt kreativt, så han var jätteglad att man visar liksom... Du tror inte han tänkte sig, okej, pojkarna får hålla på, men jag förstår inte vad de gör för de där kommer inte gå bra för. Men under den där tiden så då samlade jag ju på allt. Även om det var så här små bilder. Så klippte jag ut och sparade det. Men okej, pappret var ju så dåligt att man kunde inte pilla mycket med fingrarna, för då försvann ju färgen efter ett tag. Jo, men jag klippte ur och så stoppade jag ner med plastfickan. Så låg de bara i plastfickan? Ja. Det finns en intressant grej nu om vi pratar om den här typen av plattor. Som ni kan få fundera på. För ett par år sedan så gick jag igenom delar av min LP-samling. Och tydligen så har jag köpt alla mina Boney M-skivor. Ja,
jag har alla Boney M-skivor på vinyl. Men det är väl inte många? Är det 3 stycken eller något sånt? Nej, det är en 7-8 stycken. Herregud. Men det som är intressant är, jag började titta på de här och så konstaterade jag att längden på låtarna stämde ju inte med de som ligger strömmande. Och sen så började jag titta efter de utgivningarna utav plattorna. Det visade sig att det finns flera utgivningar. De som de här klubbarna gav ut, de låtarna var kortare än de som du kunde köpa i vanliga skivaffärer. Och många av Boney M's plattor kunde du vika ut. Det var som en du kunde vika ut dem till en stor jävla affisch. Man kunde få en sexig bild. Men inte skivklubbsversionen. Och då tänker jag så här, om det är så med Boney M, var det så med Kiss också? Att det var någon slags det får du börja fundera. Du kan inblanda Roger i den. Men Roger är redan på G här och funderar på det där. Nej, jag funderar på en grej till Marco. Vi var ju alltså 80, var ju 14 år. Ja. Tänkte vi på det här med nazistkopplingen då, eller? Jag frågasatte inte det. Så jag var redan då väldigt intresserad av andra världskriget, så jag visste problematiken. Ja, för jag har inga minnen av att jag drog kopplingen. Så att jag har aldrig tänkt på det överhuvudtaget. Så att det är Tyskland, då blir det så. Så att det kan ju bero på att jag byggde modeller, och kom det modeller från Tyskland så saknade de här fina dekalerna. Aha. Med det här krysset. De var inte med. Medan om du fick modeller från England så var alltid krysset med. Ja, men Bernt då, du drev ju fanklubben här. Hur tänkte du då? Jag skulle säga så här, att det var inget man tänkte på till husbehov. Men däremot så kom det alltid någon liten nörd och sa, de här S-en, ser inte de ut som nazist-S också? Och vad beror det på? Är Gin och Paul nazister? Och sen började hela den här jävla harangen. Då fick du börja, nej, de är judar. Ja. Oj då, men hur var det så där? Ja, därför att det är Ace, gitarristen som gjorde den där klockan. Och så går vi på arvet efter de tyska blixtarna. Då vill jag veta, är det något högt värde på de här skivorna från EMI, Bellafone och Fonogram idag? Med de här konstiga loggorna. Jag kan inte svara på det. För men vi har ju experten här, Johan Wallin. Är det ett högt värde på sånt? Bellafone hade ju de som har originalloggan. De genererar ju några kronor. För det är ju det som folk helst köper från Tyskland. Så de ligger ju, jag menar, sen beroende på skicket såklart på skivan. Men de andra, Fonogram är väl den som är minst värd, kan jag tänka. Ja, nej, men de kan man väl hitta för en 50-lapp. Det är väl liksom ingenting som genererar. Det finns egentligen 2 tyska utgåvor på vinyl, och det är Crazy Nights och Smashes, Thrashes and Hits. De är inte så enkla att hitta på vinyl. Vi har sett dem, Johan. Ja, jag köpte faktiskt Smashes, Thrashes and Hits utav Vassfjord. Och den har jag faktiskt inte sett många gånger ute på, alltså att det är någon som säljer den. Alltså med tyska loggorna. Ja, precis. Ja, med tyska loggorna. Så det är väl egentligen de 2 som är... För Crazy Nights var väl den sista med tyska loggan? Nej, Smashes kom ju efter. Kom den efter? Okej. Då är det Smashes som var den sista. Nej, Hot in the Shades finns det också med tyska loggan. Finns det med tyska loggan? Ja. Då är det Hot in the Shades. Är den sista? Revenge också. Ja. Men vad fan. Kiss Alive 3 också. Jaha, vilken är den sista då? Alla skivor fram tills Kiss i Las Vegas, den där. Inte Carnival of Souls finns för lite. Jo, den finns också med. Den finns. Det är den som finns kvar att köpa. Med tyska logga? Ja. Har det något värde då? Det är en svart logga på den. Bernt, vi måste leta efter de här tyska loggorna. Så är det någon som har Crazy Nights-vinylen med tyska loggan, får gärna höra av sig. Den har du annonserat efter förut. Vi har hållit i den av Bernt och jag. För du påpekar, där satt ni och höll den där jävla skivan som jag ville ha. Ja,
Och inte Och köpte så, den och så sa heller. Bernt så här, men varför sa du ingenting till oss? Ja, hur fan ska jag 2 kunna veckor veta efter att- programmet har kommit ut. Ja. Ja, Bernt. Ja, det- nej, det- men som sagt var, de två är väl någonting att hålla utkik för Ja. jag vet inte, de kanske inte tryckt upp i så många upplagor. Nej, jag tänkte precis fråga varför. Nej, jag vet inte. Kan det vara CDn på väg? CDn är på väg? Ja, man kanske inte... Det kan ju vara det. CDn krockar lite där. Ja, För- nej men det är de två man sällan ser faktiskt. Och Smash, jag visste inte ens att den fanns på tysk Ja. på vinyl. Så att, men det har varit ett bra köp och Jag jättefint har skick också. aldrig sett Hot in the Shades i verkligheten heller. Med tyska Den loggan. har jag någonstans. Det Så är det är Crazy Night som jag saknar. De andra är inte Ja, intresserade. nu har du sagt det för 3:e gången här. Sa jag det Johan att jag Wall. skulle... Okej. Ja, men det här var då berättelse om Kiss tyska historia om loggan egentligen. Då. Så att har vi kommit fram till någonting att krig kan påverka loggor också, eller? Vänta ett tag här nu. Hur var det nu med Mexiko? Hur är det med Sydamerika? Ja, men och loggorna? de hade inte tyska loggan där. Nej, de hade egna loggor. De importerade andra tyskar efter andra världskriget, men de Mm. brydde sig inte om att göra tyska Nej. loggan någonting där. Nej, men titta på, vad ska vi ta? Mexiko, Ja. Lick It Up. Ja, men de har ju Kiss-loggan då. Ja, men Ja, rosa. Den är rosa. Ja, den är rosa, men det är ju Men Kiss-loggan. däremot så har alltså. jag en jugoslavisk press utav Unmask. Och den är inte, det är vanliga S. Det är inte blixtessen utan det är vanliga S. Precis som vi såg på Hotter than Hell. Ja, okej. Men det kan man ju ha, för det har man ju Ja. sett. Men ibland släpper ju de här länderna väldigt konstigt. Det är ungefär som jag såg, det var någon som diskuterade på en sajt varför Iran släpper en Kiss-skiva. Gene Simmons Man solo. släpper Gene Gene Simmons Simmons soloalbum. Ja, Varför mannen med blod och dregel och ser Ja, livsfarlig? nej, Varför släpper man honom? jättemärkligt. Men det var ju ett annat Iran då. Så att det, Ja, och sen är det lite kul man för jag har även en jugoslavisk press utav Lick It Up. Den Ja. är originalloggan. Den är för övrigt signerad utav Vinnie Vincent också. Oj, oj, Det, oj. ja, det är bra det. Ja. Så att, Ja. nej, men man blandade och det liksom finns ingen struktur i det. Men ska vi avsluta allt och säga att den tyska loggan är lite cool ändå? Nej. Nej. Nu i efterhand så är den väl lite cool ja, ändå. eller cool, men vi har väl kanske accepterat lite den på äldre dagar än vad vi gjorde. Let Me Know ska göra en t-shirt med Kiss-loggan på, tror jag. Ja. Det ska vi Tyska göra. Kiss-loggan. Tyska Kiss-loggan. Vi går över alla gränser. Ja, Under det kan- rubriken. det kan- Då är det citat från Bernt Månsson, fast Bernt Månsson inte har sagt det ens en gång. Fy fan. Bernt föredrar tyska Ja, loggan. jag har faktiskt en logga som skulle duga till den. Så att vi kan ju visa den här som en aptitretare och sen kan vi fråga sen om vi ska göra den. Så ska vi se, fick jag med den bilden här i Längst ner. Den där. Den är ju rätt så snygg. Det där är revenge-skivan. Ja. Men den är väl rätt så snygg ändå. Den skulle man kunna ha på en tid med skotthål på också. Nej, men ja, precis. Det är skotthål därför att folk har försökt att Skjut på skjuta. tröjan! Och så skriver Eine kleine Marchmusik eller något Ja. sånt där. Nej, tack. Fy fan. Ja, men jag tror jag ska göra det. Blir nästa Let Me Know t-shirt med tyska loggan. Men vänta, Marco. Nu har jag en idé här till dig. Ja. Den här får du ta med gratis. Vi ska alltså dubba samtliga poddar i fortsättningen. Och i slutet på varje podd så säljer vi den här fula jävla t-shirten. Och då kan vi få in lite pengar. Det kanske Så vi- blir en storsäljare, Bernt. Ja, Ja, man vet det- aldrig. Ja. Det är det jag är ute och far Ja, efter. ja. Och är det så att vi kan sälja många av de här, då får vi in kulor till Ja. verksamheten för att kunna driva podden. Men den är lite snygg, eller hur, Bernt? Nej, det är det inte. Den, Jo, lite snygg är den. fy fan. Men där skulle Nej. man det är ha lite som snygg. klistermärke. Nej, den ska vi ha på t-shirt. Och då kan vi gå stolt med den. Vi är riktiga fans. Så att och med Bernt, citat utav Bernt. Vi vänder blad. Nej, tack. Framåt med vänstern. Och så har vi den loggan här nu.
Men det, jag vet inte om det finns någon jävla som har gjort sån här jävla djupdykning i det här ämnet någon gång. Eller ska vi skriva så här? Ett parti, ett folk, ett parti, ett rike, band. Bernt Månsson. Nej, det ska vi inte. Där stänger vi. Fan mycket idéer jag fick. Jag började brainstorma här nu. Nu tackar vi för det här och tack för en rolig idé, Roger. Och så att har ni klagomål på Rogers historia så får ni skicka det till oss och så kontaktar Roger sin högre makt som han har pratat med. I Tyskland. Och, och den kommer säga det är min lag som gäller. Punkt. Jag skrev ett mess till den personen innan. Ikväll spelar vi in det här programmet och fick jag bara ett hjärta. Ja, så tack för hjärtat och det är bra att han stöttar oss. Vi nämner inga namn. Nej. Men han bor i Tyskland. Så säger jag. Så tack för oss och välkommen tillbaka. Tja. What's on your mind?